Jag heter Mikael. Jag bor i Estland, i Narva. Idag vill jag berätta för er om mina favorita nordiska barnböcker. Jag börjar med den boken som ni alla vet, tycker jag. Det är Pippi Långstrump. Det är en bok som jag skriver med Astrid Lindgren. Det här är en bok om Pelle Svanslös. Det här är en bok om en annan björn, Rasmus Nalle. Det här är en bok om en björn som heter Bamse. Jag hoppas att ni någon gång ska läsa en av de där böckerna.